Nästa. Om ni har tvåan där, om det inte är x där, det har ingen betydelse alls. Därför om jag skulle leda vidare det med två allihopa, så den här blir 1, så har jag egentligen 2 minus x, nej 3 minus x. Och sen 4x minus 9 är lika med 0. Så att 3 minus x är lika med 0 eller 4x minus 9 är lika med 0. Så om vi adderar båda led med x så har jag x är lika med 3. Vi kallar den för x av 1. Och sen om vi adderar båda led med 9 så att 4x är lika med 9. Dividerar vi båda led med 4. Så har vi x är lika med 9 fjärdedelar. Eller väljer ni att skriva i decimal, det blir 2,25. Okej, B. Den här gången, vi har ju 3x där. Multiplicerar med 2x minus 3. Är lika med 0. Så antingen 3x är lika med 0 eller 2x minus 3 är lika med 0. Så dividerar båda led med 3. Med 3, så vårt första x är ju 0. Adderar vi med 3. Adderar med 3. Så har vi 2x är lika med 3. Dividerar vi båda led med 2. Så har vi x är lika med 3 halvs. Eller väljer ni skriva decimal 1,25.